Har du fått ett meddelande i juni? Ja, av postkaren. Va? Vänta. Titta. Skattjakt, ni har en utmaning. Första ledtråden. När mamma och pappa är trötta får huvudet vila här. Och då huvudet vila. När man är trött, sova. Mm. Kanske, vad tror du? Mm. Vet du vad jag tror? Ja. I sängen? Ja, kom. Nu kolla. Här. Vad är det? Får jag se? Får jag titta? Vad är det? Vi ska pyssla. Kul. Kom, vi går och sätter oss. Jag fick ett till sms. Det står: om en är sugen på något gott kan en rota här. Titta! Var jätteförsiktig. Det är glas. Titta. Eller porslin. Kul! Ja, vänta. Oj, inte än. Inte än. Titta, jag har fått ett nytt meddelande. Postkaren. Och efter det behöver en dricka något. Då behöver något att dricka ur. Va? Vänta. Dricka ur? Det är nej, men... Ska vi säga tack till postkaren? Ja, tack snälla.